Det är skitvarmt och du strör ner. Var? Vad fan tror du, till viken? Jalla. Jalla. En vacker dag, bro. Vi kommer bo här då. Ja, fortsätt att drömma. Hey, see you! Hey, vad gör du? Tänk om det fanns fler unga som ni. Kan inte allt övergå till helvete det här, men... Jag har aldrig varit den som gråter. Kan grannarna se oss? Du stannar här och håller utkik. Du gör som du vill, okej? Var har du varit? Ingenstans. Känner du igen mig? Var det som var på Patricia, eller? Ja. Du vill inte följa mig hem då? Alltså, ni som är ute och lurat ut min förort. Vad kille? Du då? Är du tjej? Nej. Jag vill inte att du umgås med honom. Jag borde ha visat dig det här för länge sedan. Elisabeth! Vad är det här? Du är kär. Du känner inte samma sak, eller? Elisabeth! Mm, det tror jag. Ja, du kan det. Det var extra tufft för sådana som jag också. Jag har aldrig känt så. Jag kan inte vara utan dig. Kom igen, Sandra!